Hi, welcome to Songs Utan Art. Me, Annika Göran Rodell. My vlog about artful leadership for change and conversations on the blue sofa together with my mother, Gerd Göran, artist, 104 years old. God morgon. God morgon. Hur är det idag? Det känns bra. Vi sitter igen. Jag har tänkt så här att vi pratar om kärlek och då tycker jag det är släkt med det där när atmosfären vidgar sig och man glömmer knän och ben och går med raska steg till det man kommer på. Ja, vad betyder det att atmosfären vidgar sig? Ja, det blir vidare, fyller upp, vi pratar om kärlek och att det fyller upp tillvaron och den där samma känslan får man i en idé och i en hastigt påkommen atmosfärisk vidgning. Och det kan också när det kommer en liten bunt med talböcker från biblioteket, då får man den där härliga känslan. Allt kan hända. Okej, så kärleken finns också i mötet med en idé, en kreativitet, en händelse. Jag tycker att det hör till samma vidgande av en andlighet på något vis, av en lust att leva. Men är det då också kärlek som öppenhet? Men visst är man öppen för livet. Eller öppen för att livet finns och att man lever. Men vad tänker du att jag menar med öppenhet? Ja, det är öppenhet mot omgivning och mot livet. För när man stänger den då krymper atmosfären och det blir så trångt. Och man får inte plats nästan. Så då är det igen det där, vad är det att vara öppen? Hur håller man sig öppen för kärlek? Ja, men jag tänkte, nu var jag inne på min idé med det där att när man kan få en idé, jag vet inte om jag kan få ta ett exempel. Som vi tog ner en rad med häggar här i vår. Och så kom till slut grenarna ute på avfallsplatsen. Och jag gick förbi där en dag. Och plötsligt så såg jag att men det fanns en sån, vad var det med de där grenarna? För det var en mittgren och en bit från toppen så kom 5-6 nya grenar ut från samma ställe på den långa grenen. Och det var så dekorativt. Så det satte fart på mig. Men jag tog några med mig. Tänkte jag ska göra det. Det var som en blomma för sig själv, men det fattades något på mitten. Och det kunde jag göra med min virknål och mina trasnystan. Och jag fick fart på det där. Men och den händelsen, eller det som sätter igång hela mig då till att utföra min tanke och min idé, det är en härlig upplevelse. I all enkelhet måste man ju säga. Det är mycket märkvärdigt, men ändå är det så starkt och roligt. Ja, men det är väl väldigt märkvärdigt. Du skulle ju kunna sätta dig inne i en stol och bara tänka att livet var slut. Nej, men då vet jag att detta finns. Men är kärlek kreativitet då? Ja, det är släkt. Det tycker jag. Men det är klart att kärlek är också... kärlek är ju en motpart på något sätt. Men motparten kan ju vara... Hur menar du motpart? Motpart en människa
som jag möter. Ja, eller? det kan vara relation. Relation då? Jo, det är klart, men det vet vi ju. Men jag tänker att det är spännande att höra vad du, alltså när du var inne på det här med öppenhet och att det också är att kärlek, att vara öppen för kärlek handlar ju också om att man öppnar sig både för relationer men också för upplevelser generellt. Ja, och då tänker man att kan en gren få sån fart på mig så får man vara öppen för livet. Ja. För vad är det? Det finns ju någonting överallt egentligen. Och varje människa man möter. Att det påminner sig om att vara vaken och inte gå förbi möjligheterna. Det tycker jag är en bra slutord för dagen. Ja, det tar vi med oss vidare. Vi gör det för att det håller. Det håller. Ja. Thank you for being with us, and we hope we will be back together with you next week. Bye. Bye.